Hej! Coronapandemin fungerar på många sätt som en turbo i samhället. Förändringar som gick långsamt går nu fort. Människors vardag och företagens marknader ser på många sätt väldigt annorlunda ut idag jämfört med för 6 månader sedan. Snabba förändringar föder oro. Oro kan leda till bra saker som utveckling och nya sätt att lösa problem på. Men det kan också leda till protektionism och att legitima politiska protester blir helt kapade av personer med andra syften. Jag är helt övertygad om att den fortsatta vägen framåt är öppenhet, tolerans och inte minst handel. En välfungerande handel där båda parter tjänar pengar är världens bästa medicin mot intolerans, byråkrati och protektionism. Värna den. Tack för att du tittade.